Vad gör du med din? Oj, men gud, är du med där, Janne? Oj, dregla. Gud. Vilken skugga hon fick på gardin då. Världens största huvud liksom. Oj, ja, jag tror hon slår i hakan. Det är bra träning tror jag. Så det kan bli för mycket för henne efter en dag. Nu spydde hon eller så dreglade hon på allt vad hon kunde. Hon dreglar på. Dreglar du på? Ja. Ja. Men du, hon är svår att hitta i kameran. Men Janne. Vad gör du för någonting? Vad kul tyckte hon. Är hon still med benen en sekund eller? Nej. Ja, nu när hon sitter på dem.